Hej! Det här är alltså den sjunde videon i delområdet derivata för matte 3, framförallt 3c, men 3b går säkert bra också. Vi ska till slut lära oss hur vi kan derivera exponentialfunktioner på ett snabbt och smidigt sätt. Håll i dig! Vi har hittills sett att om vi deriverar en exponentialfunktion så får vi tillbaka en konstant gånger samma exponentialfunktion. Och om det är så att exponentialfunktionen råkar vara e upphöjt till x så får vi tillbaka samma funktion helt och hållet. Vi vet dessutom att alla exponentialfunktioner kan skrivas om till formen c gånger e upphöjt till kx. Det var det vi kollade på i förra videon. Om vi använder naturliga logaritmer kan vi skriva om exponentialfunktioner på det här viset. Då kan man fråga sig, vad är derivatan för e upphöjt till kx? Om vi kan svara på det här så kan vi derivera även den här familjen av funktioner, det vill säga alla exponentialfunktioner. Det vore väl trevligt. Och det finns ett enkelt svar på det här och det kommer snart. För att ta reda på det så tänker jag köra lite hand-waving argument. Jag kallar det för proof by pretty graphs. Och vi ska jämföra funktionerna e upphöjt till x med funktionen e upphöjt till 2x. Jag har ritat upp de två här. Den blå är e upphöjt till x, den gröna är e upphöjt till 2x. All right. Och sen ska vi kolla på en ändringstakt på de här två funktionerna. Om vi tar en sekant för, vad har vi nu då? Den blå grafen här. E upphöjt till, ja, vi tar och zoomar in här faktiskt. Så. En sekant till den blå, e upphöjt till x, drar jag här. Och en sekant till den gröna, e upphöjt till 2x, drar jag här. Och sen räknar jag lite grann på lutningen på den här sekanten. Jag har delta i genom delta x. Jag kommer inte räkna ut vad de här värdena faktiskt blir. Jag ska bara jämföra de här två. Vi får k-värdet som vanligt är delta i genom delta x. Lutningen på den här sekanten. Och det här kan vi utnyttja sen för att hitta derivatan på, för den här funktionen. Okay. Jämför med den här punkten där. E upphöjt till 2x. Här behöver vi bara ta ett hälften så stort steg framåt för att få samma skillnad i y-värde. För att om vi går fram, det här är faktiskt ett helt steg framåt om jag inte har fel. X ökat med, men om x ökar med bara en halv så kommer exponenten här bli samma sak som den blev för den blå här när vi går ett steg framåt. För vi tar x gånger 2 här. Så här har vi samma y-värde som där, men vi har bara gått hälften så långt framåt i x-led. Det betyder att vi har samma delta y, men delta x, det är hälften av det första delta x-värdet vi hade. När vi då räknar ut k-värdet för den här sekanten så kommer vi att delta y genom delta x och nämnaren är hälften så stor. Så vi kommer få dubbelt så stor lutning på den gröna sekanten, eller sekanten som tillhör den gröna kurvan. För att vi har faktorn 2 här uppe. Tänker du. Det här är lite hand-waving och inte helt strikt. Det saknas några komponenter för att det här ska kallas ett bevis egentligen. Men det är ett sätt att göra det här troligt. Jag tänkte ett tag säga att det finns ett tydligare bevis i boken, men de tar inte upp det här överhuvudtaget i boken. Så att du får kolla ut på nätet om du vill ha något mer rigoröst än så här. Okej, vi har de här två funktionerna. F av x är e upphöjt till x och g av x är e upphöjt till 2x. Derivatan för f av x, det är e upphöjt till x, det vet vi för att det är liksom det som vi använder e till. Derivatan för g, det vill säga g' av x, det är dubbelt så mycket. 2 gånger e upphöjt till 2x. Eller vi kan också resonera att om derivatan för g av x kommer vara en konstant gånger sig självt. Och den här konstanten måste vara en 2a, det är det enda som funkar. Okej. I allmänhet så gäller det här. Om vi har e upphöjt till kx som en funktion så får vi derivatan k gånger e upphöjt till kx. Vi multiplicerar med den här konstanten, eller koefficienten framför x som finns i exponenten. Om vi däremot skulle vilja derivera c gånger a upphöjt till x. Det här är snabbt och smidigt om vi har e som bas. Om a är basen, hur gör vi då? Ja. Då utnyttjar vi det här sambandet att a upphöjt till x är samma sak som e gånger ln a upphöjt till x. Ln a gånger x, förlåt. All right. Då kan vi derivera c gånger e upphöjt till ln a gånger x.
det är någonting skrivet på den här formen. Då får vi ln a, den här koefficienten, gånger uttrycket vi hade från början, c gånger e upphöjt till ln a, gånger x. Och sen kan vi utnyttja den här regeln igen. E upphöjt till ln a, det är a det. Så får vi ln a gånger c gånger a upphöjt till x. Okej, det var mycket det här. Deriveringsregeln ser i alla fall ut på det här viset. Att om vi har e upphöjt till kx, då har vi en enkel väg. Då kan vi bara ta gånger k här. Om vi har en annan bas, a, så multiplicerar vi med logaritmen för basen. Och det är egentligen samma sak de här två om vi utnyttjar logaritmen, naturliga logaritmen. Okay. Det här är två samband som är jättesmidiga att använda. Jättesköna att ha. Och vi ska testa med några exempel. Vi börjar med, eller här är två stycken, vi börjar med den vänstra. F av x är 4 e upphöjt till 2x. Vad är f' av 5? Okej, okay. Och vi har två stycken så här snabbregler vi kan använda. Det ena är om vi har e upphöjt till kx, då kan vi derivera genom att multiplicera med k. Om det är a upphöjt till x, då multiplicerar vi med logaritmen, naturliga logaritmen för a. Och sen har vi samma exponentialfunktion som svans. Okej. Okay. Om f av x är 4 e upphöjt till 2x, då passar den här deriveringsregeln jättefint. E upphöjt till kx, så vi använder den. Vi multiplicerar med koefficienten k. Så f' blir 2 gånger 4 e upphöjt till 2x. Vi behåller den här tvåan, inte minska med 1 eller någonting sånt. Och det här är alltså 8 e upphöjt till 2x. Nice. Vad är f av minus 5 i så fall? Det är 8 e upphöjt till 2 gånger minus 5. Och det blir då 8 e upphöjt till minus 10 kan vi svara. Det här är det exakta svaret, det snygga svaret. Känner vi för att slå det här på räknaren och hitta några decimaler så kan vi göra det. Det är ungefär 0,00036. Det betyder att den här kurvan, den här funktionen ökar lite i värde när x är lika med minus 5. Okej, vi kollar på den andra då. G av t är 3000 gånger 0,95 upphöjt till t. Här är något som verkar minska med 5% varje år eller varje sekund eller vad det nu kan vara. Ska vi beräkna ändringshastigheten vid t lika med 0. All right. Vi har den här funktionen. Och så vill vi hitta derivatan först. Vi använder den här regeln i så fall. Den här får vi, kan vi använda när vi har en annan bas än e. Då multiplicerar vi med logaritmen för a. Okej, vi ska multiplicera med logaritmen för 0,5. Då gör vi det. Och sen så hänger vi på samma exponentialfunktion som vi hade från början. Och sen skulle vi hitta ändringstakten när t är lika med 0. Då sätter vi in att t är lika med 0. 0,95 upphöjt till 0, det kommer bli 1. Så kvar har vi bara det här. Då kan vi svara med det. Det exakta svaret ser ut så här. Naturliga logaritmen för 0,95 gånger 3000. Vill man slå det här på räknaren och hitta ett antal decimaler kan vi göra det. Vi kan förvänta oss att förändringstakten är negativ. För det här är någonting som minskar hela tiden. Och det är den också. Det här är starkt negativt visar det sig. Minus 154 är ändringshastigheten när t är lika med 0. All right. Nu tänker jag ta ett exempel för att visa hur man kan bli lurad. Vi har olika deriveringsregler, olika sätt att hantera olika funktioner. Vi kan nu hantera polynom och potensfunktioner. Och vi kan hantera exponentialfunktioner. Här är en blandad funktion. Både en exponentialfunktion och en potensfunktion. Och så ska vi bestämma derivatan för den. Okej, f' av x blir, så tänker vi, shit, en summa av två grejer, det är lugnt. Och så dyker det här upp i huvudet. I så fall är det lite konstigt om det här dyker upp i huvudet. Men vem vet, du kanske är som jag. Summan av en funktion, då kan vi derivera varje del för sig. Så vi börjar med att derivera den här, 2 på till x. Det är en exponentialfunktion, så då använder vi någon av reglerna för det. Multiplicera med ln 2 i det här fallet, okej. Okay. Ln 2 gånger 2 upphöjt till x. All right. Och sen ska vi lägga till det här när vi deriverar. Då använder vi deriveringsregler för potenser. Då kommer vi få 2 gånger x upphöjt till 1. Sådär. All right. Så då har vi deriverat den. Någonting som innehöll både en exponentialdel och en potensdel. Och vårt svar blir att den lätta gick jag inte på. Det finns de. Och du kommer kanske göra den missen också som liksom multiplicerar x och minskar exponenten med 1. Lär dig skilja väldigt tydligt mellan potensfunktioner och exponentialfunktioner.
de beter sig väldigt olika. Och man deriverar dem dessutom på olika sätt. Men liksom, det är två helt olika saker. Okej, okay, ett exempel till. Här är någonting insatt i ett sammanhang och det är inte så dumt. Dit kommer vi nu när vi har lärt oss derivera eller har verktygen för att derivera, så ska vi lära oss att använda det här och se hur fruktansvärt användbart det kan vara. Jordens befolkning från början av 1900-talet kan approximeras med B av T befolkning av, som funktion av tid, som 1,65 gånger 10 på 9 gånger 1,014 på T. Det här ser ut som 1,65 miljarder. Och så kan man tänka sig att det här ökar med 1,4% per år. Det är inte helt sant faktiskt. Men man kan tänka sig att det är det. Där T är antal år från år 1900. Så ska vi först bestämma B' av T. Och sen så ska vi bestämma B' av 100. Tolka ord vad det betyder. All right, vi börjar med att bestämma B' av T. Det här är alltså en ganska enkel modell. Och vi, utifrån den här ganska lilla modellen kan vi dra en hel del slutsatser. B' av T. Derivatan. Funktionen är denna. Funktionsuttrycket ser ut så här. Vi ska derivera det. Det här är en exponentialfunktion. Det vet vi för att vi har en okänd i exponenten. Eller variabeln sitter i exponenten. B' av T plockar vi fram den här deriveringsregeln. Multiplicerar med logaritmen för basen. Och sen har vi samma funktion tillbaka efter det. Deriverar vi en exponentialfunktion så får vi en konstant gånger exponentialfunktionen. Nice. Det här är liksom exakta svaret, så att vi är nöjda och glada där. Och här tänker man nästan så här, det här var för enkelt och för snabbt. Någonting har blivit fel. Nej, så här enkelt och snabbt blir det om man har koll på sina deriveringsregler. Mycket trevligt. Okej, okay. Sen ska vi bestämma B' av 100 och tolka i ord vad det betyder. Jag tänker börja med det sista, tolka i ord vad det betyder. B' av 100, det är förändringshastigheten för B av T när T är lika med 100. Det är det här matematiska tolkningen. Sen vet jag att B av T, det är befolkningsmängden. 100 här, det är så många år som har gått sedan 1900, år 1900. Det vill säga, det här, B' av T, det är befolkningstillväxten vid millennieskiftet. Och jag säger dessutom att det är mätt i personer per år, så jag skriver ut vad det är för enhet vi använder här. Okej. B' av T, det hade vi ett långt uttryck för, det var det här. B' av 100, då sätter vi in att T är lika med 100. Det här är en funktionstänk, det här är derivata. Derivata är en funktion. Vi kan sätta in då T är lika med 100 och bara se vad det blir. Precis som vi hade räknat ut F av 20 eller något. Så sätt in X lika med 20, men i vårt fall sätt in T är lika med 100. Det här. Och nu tycker till och med jag att det är vettigt att slå det här på räknaren och se vad det blir och avrunda lite grann. För att det exakta värdet här är inte intressant. Det här är en ganska grov modell, så att liksom 15 decimaler är inte rimligt. Det här blir ungefär 92 miljoner 127 000 personer per år i befolkningsökning. Skriv ett fint svar på det. Det blir så stort att jag måste skriva över saker vi har tidigare. Svar B' av T, B' av 100 är ungefär 92 miljoner. Och det betyder att vid millennieskiftet så var storleken på befolkningstillväxten, liksom magnituden på den, var ungefär 92 miljoner människor per år. Ett halvår senare, liksom två dagar senare, så är befolkningstillväxten lite annorlunda. Men just vid millennieskiftet så var befolkningstillväxten det här, ungefär ska man säga. Okej, vi sammanfattar. Vi kan derivera exponentialfunktioner på det här viset när basen är e. Och vi kan derivera exponentialfunktioner på det här viset när basen inte är e. Det är egentligen det som vi har lärt oss i den här presentation. Kombinera det med att vi nu kan derivera, eller dessutom kan derivera potensfunktioner och polynom. Och vi har de här två trevliga egenskaperna för derivatan, nämligen att det är en linjär operator. Så vi kan multiplicera med en konstant före eller efter att vi deriverar, och vi kan summera två funktioner före eller efter vi deriverar. Det spelar ingen roll. Det är det vi har lärt oss hittills. Så, då ska vi börja använda det här och se hur kraftfullt derivata är som verktyg. Vi ses. Hej då!